Tjena grabbar, mitt namn är Sonis och idag ska jag spela på spelstationen. Det är ett ganska sådär gameplay, det hade väldigt otur för det här gameplayet. Det gick inte så jättebra, men det var lugnt liksom. Så, var det nog. Så, jag spelar på spelstationen idag, det här första videoklippet, så att jag tänkte se lite information om mig själv de här 11 sekunderna, och det här är Sonis, mitt nickname på YouTube, Steam och så. Mitt riktiga namn är Hampus, mitt efternamn, det håller jag nog secret, tror jag. Jag är 15 år, jag gillar att typ cykla. Brukade jag inte nu längre. Jag brukar åka moppe. Moppe är askul. Så att, idag så hade jag tänkt att lägga upp det här videoklippet för att jag är den nya uppladdaren på spelstationen. Och det kommer bli väldigt kul. Jag hoppas verkligen att jag känner lite subscribers jag själv. Så att ni får gärna kolla in min channel, Games with Sonis. Kolla in den. Så, ja. Så att, det är typ det. Det är min nyhet idag, så att, ja. Men det här gameplayet så körde jag med en MP7 med, ja, ni kommer att få öppen skylt just nu, så att ni får kolla efter den. Men ja, det är första gången jag spelar just med den här klassen. Jag spelar med MP7 väldigt många gånger annars. Jag älskar verkligen MP7, det är en väldigt skön klass. Och jag brukar spela väldigt mycket MP7, jag brukar spela aggressivt, men jag försöker ändå spela smart och springa tillbaka, och jag kan capture också, det kan jag. Jag vet hur man spelar, precis så. Det är liksom, det är så jag kör, och jag har aldrig varit dålig på COD. Alltid varit såhär, ja, sådär lite grann bra. Så att jag hade lite otur på det här gamet, för att här var en kill från Stealth Chopper. När jag får Stealth Chopper, då får jag Warthog, och det lovar jag. Och sen har jag fan att vi inte vinner det här gamet heller, så det är tråkigt. Men som sagt, så det här gameplayet var väldigt kul. Jag hade väldigt bra teammate, jag hade det, för jag fortsatte köra med dem. Och de vet hur man capturar, de vet hur man spelar, så att det är skönt. Det tycker jag är skönt. När man har riktiga teamet så kan spela spelet. Så det var väldigt kul. Så, jag tycker inte om den här drone, tror jag att den heter. Jag gillar inte den här mappen så jättemycket. Jag har inte lärt mig alla mappar. Jag har precis typ börjat spela riktigt så här. Men den här mappen är inte så jätteskön. Ja, det finns sina fördelar med mappen, men nej, fan, det är lite svårt. Så det, ja. Här kollar på killcamen. Så det här är min första commentary på svenska. Eller ja, min andra blir det på spelstationen. Och helt ärligt vet jag inte faktiskt varför han tog mig. Alla spelare som, eller alla YouTubers som spelar Call of Duty, och varför tror ni just mig? Det är frågan. Och jag kommer fortsätta med den här, om det här går bra, om de inte fake eller någonting. Det känns som en fake bara för att jag är ingen big YouTuber, jag är inte närheten. Jag är bara typ en subscriber, närmare 6 typ. Så det känns lite konstigt, men det känns bra på samma gång. Jag blev väldigt glad när de sa det. Så att, ja, killstreak, lightning strike och stealth chopper och warthog är en väldigt bra kombination. Alltså, om ni får positionary strike, så är jag inte jättesäker att ni får stealth chopper. Ni måste ta kills, för man får ju liksom inte så många. Så här förstår jag inte, kolla. Jag bara matar den där aldrig. Men ja, vi vinner nästan. Jag spolar fram lite här. Där, och det andra mappen.
Jag har bara guld på det här vapnet. Det är bara för att jag har liksom jag har inte velat kört med några andra vapen, för att jag älskar verkligen MP7. Jag gjorde det på MV3 också. MV3 var en för OP, det håller jag med om väldigt mycket. Men här så är han inte det, alltså. Grip, ja, det, jag vet att det inte heter grip, men det är grip. Jag gillar det på den här vapnen, alltså det blir mindre recoil. Och jag hatar verkligen recoilen på den här. Det var liksom... När jag dog så hade jag otur. Jag hade alltid otur när jag dog. Det var väldigt dåligt för mig när jag dog ändå. Men... Ja, så... Det här game var inget bra. Jag har ju flera stycken gameplay som egentligen skulle kunna lägga upp. Men det är just att... Den här gången vill jag försöka göra en kort. Ja, det är 11 minuter och det är inte så jättekort, men... Vad heter det? Jag hade gameplay på 72. Och naturligtvis så sparades inte det gameplayet. Mina bästa score på hela spelet. Jävla skit. Men annars så kanske ni ser här. Såklart så har vi en kille från. Och jag dör. Eller nej. Det var ett. Precis ner strike. Och. Och där fick jag en multikill. Men Lightning Strike är väldigt bra. Alltså den är väldigt, väldigt bra. Men så att så såg inte jag den där. Jag blev väldigt... Det där tyckte jag var konstigt. Jag såg inte han. Men... vad hette det? Det var typ... Lightning Strike är väldigt OP. Alltså, de buffar den så jävligt mycket mer än vad de gjorde, vad heter det, på förra stället. Det är väldigt skönt. Spelar lite framåt där. Men ja, jag kommer nog försöka lägga upp lite Minecraft, kommer jag nog. Jag kommer lägga upp lite Black Ops 2, of course, jag älskar Black Ops 2. Jag kommer bara försöka spela alla möjliga spel. Allt från liksom 2D-spel, Terraria, till liksom 3D-fina spel. Jag har inte så jättebra dator, jag kommer nog försöka... Jag ska försöka uppgradera den där i sommar, så det kommer bli mycket bättre. Men jag kommer nog spela lite Amnesia, lite sånt. Kanske inte Amnesia, jag tror inte jag min dator klarar av det. Men... Det här blir bra. Jag tror att jag kan tjäna lite subscribers, så det är jag väldigt glad för. Om jag får ganska många views på ett klipp, alltså jag blir så glad, alltså det är helt sjukt. Men som sagt så är det ett ganska fint gameplay. Jag har fram att vi vinner, ja vi vinner, helt klart. Det ser jag på score nu. Jag hade lite otur när jag dog då. Jag hade ju så jättefina stats, men jag hade bara tänkt att ha ett litet gameplay som jag kunde köra och rekorda på. Och ja, det är liksom väldigt fint, alltså drone, jag gillar inte drone, har jag sagt, men jag rekommenderar en portion. Nu hoppar jag omkring ut och säger bara någonting, sak som jag kommer på, men alltså... Seriöst, en person, jag lovar, pröva det. Pröva med grip, jag vet inte vad det heter. Pröva med grip, alltså det är helt skit, jag lovar. Det är så jävla skönt, alltså. Så att, pröva på det. Jag hade lite otur där igen. Så jag skulle vara lite smart där, sprang ut istället. Och som ni ser så skrev jag lite där. Jag har lite rage nu. Bara för det är alltid kolla, till exempel när jag han och aimar hela tiden. Och han och aimar verkligen hela tiden. Men det här var slutet och jag hoppas verkligen att ni gillar det här videoklippet. Och här har ni statsen. Ha en jävligt bra lördag, eller ja, lördag. Och ja, hej då spelstationen.